Ja, nu är jag, eller vi, i Besançon. Och det ska tillhöra världsnatur. Ja, tjosan säger jag, för jag kommer inte på namnet just nu. Och här är då ska vara en turistattraktion. Och ja, varför inte? Det är ju söndag så det är inte så mycket folk i rörelse. Detta ska då vara någon typ av gågata. Jag vet inte. Men kan ju vara intressant idag. Ska vi titta in till vänster här borta hur det inte ser ut där? Ja, det ser ut så här. De banne mig militärpoliser där nere. Nu ska de ut och haffa oss. Ser ut som vi kommer ner till en annan central plats här. Hoppas att det inte är för stötet här. Oj då. Här blir det ju riktigt, riktigt fint. Ska ta lite grann på den andra sidan också. Kan ju börja med att visa de här byggnaderna. Det var riktigt, riktigt nice här som man säger på engelska. Det här ute efter floden. Det här är någon typ av kyrkobyggnad, jag vet inte. Och där borta är en restaurang. Där kan man kanske dricka lite kaffe. Varför inte köpa lite frukt? Och där borta har Anita hittat några fotoobjekt. Ja, vad det här är för tjomme, det vet jag inte. Men han skulle i alla fall ha levt där någon gång på början på 1800-talet. Ja, detta är då mason fortfarande. Jag kommit in på ett torg som inte ligger så långt ifrån där jag tog på den där okände mannen. Nu ska vi göra ett litet varv här så får ni se. Titta här vad det här blev bra. En gubbe där, eller fontän. Ja, nu har vi trampat ungefär 1 mil sedan vi lämnade campingen. Det är ju lugnt och stilla här. Nu kommer vi fram till en ny gammal fin byggnad. Vad det nu ska vara. Det vet jag inte. Men det är ju lite intressant. Lite kyligt i luften för vi har en tjock tröja på mig. Den park här tydligen. Ja, jag tror vi svänger upp här. Även om det är enkelriktat. Det är jag fullständigt van i. Där uppe ser jag någon sån där jävla konstig port. Här kör vi ju ner till höger. Här är snabba beslut. Och franska flaggan där. Ja, det här blir säkert bra. Och enkelriktat är det inte heller. Jag har beslutat oss för att trassla oss upp där. SAF står där med en cykel. Det är tydligen att man får cykla när man inte kör bil. Titta, hon tar sats upp för backen. En jävla tur man har elcykel, annars hade ju inte det här det fungerat. Det var satan i gatan vad det var. Brant här då. Oj, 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 du här kommer inte till elcykeln till att fungera. Nej, nu måste jag sluta. För det är för brant, jag får gå. Det var en jäkla backe. För oss var pulsen i 200 när vi var i Fiverbrunn. Nu är det nog 300. Vi har nästan påkommit upp till det här citadellet. Men dit upp ska jag inte för då är pulsen uppe i 400. Men här nere är det då delar utav det.
Där, och där ser man ju de där gluggarna. Det är väl då skyttevärn. För att skydda sig mot en ledefi. Oj, nu tappar jag cykeln. Till och med så Anita blivit svettig och varm. Ja, då är det en liten park som är på gång med en utomhusscen. Där nere ligger en servering. Och en staty utav någon känd person. Och det är väl över mig, misstänker jag. Eller den här i levande. Och sen så är det då en utomhusservering här. Och här sitter det ju fika, och man ska ju tänka på att det är många dagar in i oktober. Sådana hus med pelare i kolonner. Det är då sista bilderna ifrån Masson. Då ska du välja rätt väg. Ja, då, fin gammal byggnad där var.